Far Weiss, tränad av Jerry Rawden, vinner den här uttagningen till Breeders' Course som ska avgöra sen finalen då, Åbergskvällen. Och här står Gustav Johansson, grattis! Tack så mycket! Fin häst att köra, va? Ja, otroligt mysig. Du kom bra på det med, kanske inte till alldeles till en början. Nej, han öppnade bra, men jag var riktigt nära på att ta sig förbi Adrians, så att vi fick ju istället andra ut, vilket var positivt. Och sen galopperade Adrian, så det blev ett litet moment i sista sväng, men han redde ut det bra. Det här var ju en häst som vann ett uttagningslopp just där på Jägersro och sen var med i finalen också på Solvalla. Nu är det en ny final. Ja, det är en jättebra häst som säkert jag ser bra där med. Robin Backe kom väl ganska nära sista biten där, eller hur kände du? Ja, 200 kvar kändes det väldigt säkert för min del, men Robins häst var otroligt snabb, så att det blev hårt i mål. Men du var först. Det var vi. Grattis. Tack. Som kvalar in Farvasas till en ny Breeders' Course-final, och det är Jerry Rawden som tränar.